Hello ladies and gentlemen, I'm back. Ja, välkomna till Eldsnack, podden där vi berättar historier från livet och sådär. Mitt namn är Victor Wu och min poddkollega och komikerkollega och vän och livskamrat och älskare Thomas Kaminski. Yes, där har vi honom. Jag var ju inte här förra veckan, förra avsnittet. Ja. Det var ju du och Henke Håkansson. Henke Håkansson som hoppade in. Och han skulle vara redan gäst, han skulle ju vara gäst, men sen så var det du som... Ja, jag fick ju lämna återbud på grund av väldigt extremt mycket på jobbet på en gång. Och det är faktiskt det jag ska prata om i dagens avsnitt. Ja. Så att jag behöver inte gå in något vidare djupt på det. Nej, det låter bra. Men vi har inte sett på ett tag. Nej, det har vi inte. Det var ett jävligt skönt. Tycker du? Alltså, du har haft lite ångest. Hur är läget då? Jo, men det är bra. Mm. Jag har också varit mycket på många olika fronter, men jag känner ändå att... Läget är under kontroll. Ja, men det är ju det. Det är ju det som är skönt, att läget är under kontroll. Ja. Men när det är mycket så är det inte många saker som får gå fel. Det är väl det. Ja, allting ska klaffa. Ja. För ibland hamnar man i ett sånt läge där det är så mycket att göra att man har en plan och funkar bara planen så kommer allting gå bra. Precis. Men om någonting fallerar, då kan alla dra åt helvete. Ja, men lite så. Och jag har väl ändå på något sätt fått lite ny inställning till de här sakerna som vab. Som de här plötsliga oförutsedda händelserna. Mm. Och det är bara att skitsamma. Jag är inte riktigt där än. Nej, jag får bara göra det bästa. Alltså för det var liksom. Så att det var faktiskt så att vi snackade om just detta på jobbet, för det är så här, ibland i vågor kommer det väl hög stressnivå liksom. Mm. Och så sa min chef, men kan vi försöka ha, hur skulle det vara om vi sa bara, ja, men vi ska ha nolltolerans mot stress. Mm. Så jag tänkte så, ja. Det är ändå, alltså, jag tänkte på det ganska mycket. Nolltolerans mot stress. Ja, för att någonstans är det så här att du kan alltid härleda var stressen kommer ifrån. Mm. För att till exempel, du har mycket på jobbet och du har mycket hemma och du har mycket vad det nu än är. Okej, du har försatt dig i den situationen. Ja. Så är det bara. Ja, jobbet kanske någonting plötsligt oförutsett. Fine. Barnen kanske är sjuka. Mm. Fine. Men vad kan du då göra? Ja, du kan bara acceptera det och säga så, okej, det är jävligt mycket just nu. Mm. Allt jag kommer göra kommer vara medioker. Ja. Och någonstans erkänna det för sig själv att också sådana saker som jag säger på jobbet ibland, så vissa kollegor som kanske är jättestressade över någonting. Så ja. Men varför är du stressad? Ah, men jag ville, så är kanske ambitionsnivån för hög. Allt just för hög, då. Ja. Men om du gör den här grejen istället, vet, safer. Ah, men det är inte lika kul. Nej. Kanske inte lika kul, men då du sparar dig själv. Ja, man har lagt det på sig själv då. Men exakt, ja. Då kan man ju säga så. Ja, men, på så sätt hade ju hon rätt när hon sa det. Ja, men vi kan ju faktiskt ha nolltolerans mot stress. Mm. Om då barnen blir sjuka, då har det varit tidigare att jag har tänkt mycket. Ah, fan då, jag måste göra detta, sen blir det mer här, så blir det mer det, mer där. Så blir det bara, okej, men om jag inte tänker tankarna då. Om jag bara accepterar att, okej, det är skitmycket. Jag ska vabba med barnen, för de behöver mig nu. Ja. Ni får kanske den här återkopplingen på den här uppgiften om 4 veckor, för att jag hinner inte just nu på grund av de här sakerna. Det får vara, liksom, någonstans. Och på så sätt har det känts nice, så att typ barnen har inte varit sjuka nu, men jag tänker nästa gång jag vabbar bara, ja. Som typ förra gången jag vabbar, eller nej, förra gången jag var sjuk själv, då var det bara så här, jaha, vad skulle du då göra? Mm. Ja, men då gjorde jag en hemsida. Då bara känner jag, vad fan, hinner jag göra det nu? Passa på att göra reklam för den nu. Ja, www.thomaskaminski.com är min nya hemsida. Fint. Där kan man se vad du ska göra, hur man bokar dig, hur man kommer i kontakt med dig och så vidare och så vidare. Så boka Thomas, jag kan verkligen, verkligen starkt rekommendera det. Men Victor bokar man ju varje vecka till den här podden. Exakt. Fan, jag börjar bli ruinerad. Men på tal om detta med stress så hade vi en incident på restaurangen nu. Alltså detta är inte, ja, det kanske kommer med i min story också, men vi hade ju väldigt intensiv så här sista vecka. Ja. Sen så när allting var över så var det ju en tjej som, när vi bara snackade och drack lite och hade lite efterfest här. Mm. Så var det en som jobbade i köket då, ja, som ville ha ordet. Ja. Och hon,
hon tappade nästan. Okay. För hon bara, hon ställde sig upp. Alltså en ganska blyg tjej vanligtvis. Ja. Men nu hade hon fått i sig några glas. Ställde sig upp och bara, jag måste få säga detta. Det var så jävla stressigt i onsdags. Okay. Och varför stressar ni så jävla mycket på den här restaurangen? Att allting ska gå så pang, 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 pang. Och bara så här fullkomligt... ja, men alltså, det var ju ändå lite kritik, men... Hon snappade liksom. Ja, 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 ja. Och liksom. Men hon lugnade ner sig efter en stund. Efter vi pratade och sådär. Ja. Så att festen bara, fortsatte. Ja, du bara, det här är det kinesiska sättet. Ja, ja. Pang, pang, pang. Pang, pang, pang. The way of the Chinese people. Stressa ihjäl sig. Så där med nolltolerans på stress. Nej, kan inte relatera överhuvudtaget. Ja, det är såklart en jävla skillnad. Men du har haft mycket nu. Du har också varit giggat. Det är en massa nu, så jag. Massa jag tar i. Det är tre raka dagar, är det så? Nej, onsdag, torsdag och lördag. Men ja, tre gig på en vecka, det ändå finns. Ja, men det är ju tre gig på en vecka, men sen veckorna innan det. Jo, såklart. Nej, men det var typ bara... så, 7 veckor utan gig. Så. Jo, visserligen. Men... Hela 2022 har ju varit så sjukt sporadiskt, vilket är liksom, ja, men det är ju så jag har velat ha det, för att jag vet inte, jag har ingen aning hur jag ska liksom fördela min tid. Och då, precis som du är inne på, då safear jag. Ja. Då safear jag. Någonting måste prioriteras ner lite. Ja, ja. Ja, men det är klart. Ja, och då blev det ju för min del ganska naturligt att det blev stand-upen liksom, så fick ta ett steg tillbaks. Ja, det är klart. Jag funderade starkt på att lämna familjen, men det blev stand-upen till slut. Ja, men precis. Ja. Nej, men det är liksom när jag fick mina barn så var det också bara det. Ja, jag tänker att det är väl fullt naturligt. Det är väl inga konstigheter och man behöver väl inte stressa med karriären. Alltså stand-upen och scenen kommer ju väl alltid finnas där, tänker jag. Precis. Sen är det upp till dig och grabba det. By the balls eller pussy. Vilket tänker du på? Nej, skitsamma. Ja. Jo, så läget med mig är också bra. Ja, men det är under kontroll. Det är mycket, faktiskt, men det är under kontroll. Det är skönt. Det är skönt. Det är därför vi sitter här idag. Yeah. Vi har ju jag har lite apropå det här med att det varit många på många fronter. Ja. Jag har inte ens haft tid att riktigt ställa frågan på Instagram. Precis, ja. Så att vi har inte fått vi har inga lyssnarstories. Det hade varit väldigt starkt av våra lyssnare om de skickade in stories utan att, alltså bara så där spontant. Jag skrev typ idag lite alldeles för sent. Vad är det där spontan story de vill? Men nej, det har varit som sagt, jag har ju till och med från ingenstans kan plugga ännu mer saker jag ska göra liksom. Från ingenstans. Alltså plugga alltså, okay. Berätta för folket vad de ska göra. Att jag har öppnat en stand-up-klubb. Det har jag gjort också i samma veva. För att jag kände att jag har lite för lite att göra. Så att tillsammans med Edge Kitchen så har vi startat pop-up stand-up. Pop-up stand-up, du får ju berätta var det kommer vara och sådär också. Det kommer vara i Malmö på en restaurang som heter Edge Kitchen, som ligger i Hylje. Och där kommer vi testa 3 stycken kvällar. Så första är den 6 oktober kommer vi köra. Så mat plus stand-up är tanken. Och det är, om ni kollar in på Thomas Facebook-sida så kan ni ju då inte se vilka som uppträder. Nej. Precis. Men jag vet vilka som uppträder. Du vet och det vilka. Är ju en otrolig line-up du har 3 kvällar under 3 månader. Ja, det kommer bli kul. Det är... oväntat bra, skulle jag säga. Oj. Ja, det är, så lyssnar ni på detta, är ni sugna på stand-up oktober, november, december. Och Edge Kitchen, ni kommer inte bli besvikna. Och maten är helt outstanding. Ja, det är ju faktiskt den kända från Malmöfestivalen, Louisiana Chicken, som vi kommer köra. Så det är lite kul. Ja, både jag och Thomas har ju gått upp 10 kilo. Minst. Ja, sen Malmöfestivalen. Precis. Men det var också bara en sista parentes här kring det. Det var också lite roligt för att när jag först började prata med den här krögaren så när vi snackade mat vad de skulle göra. Han bara, nej men jag tänker det här Louisiana Chicken. Liksom. Han bara, men har du den på, som brukar vara på Malmö förstår ni? Han bara, ja men delägaren är ju, det är han som har skapat den. Liksom. Jag bara, alltså
ni som inte bor här nere och kanske inte har varit mycket i Malmöfestivalen, men den här jävla kycklingen är ju folk som vallfärdar för att äta bara på Malmöfestivalen. Ja, det var. Så det var lite så kul. Jag bara, jaha, vi kanske inte behöver ha en line-up. Vi kan bara säga kyckling och stand-up. Kyckling och Thomas. Ja, precis. Så det ska bli spännande. Jag har faktiskt en till parentes om Edge Kitchen. Detta har jag inte berättat för dig. Nej. Det hände för några dagar sedan. Vi har ju då, restaurangen är ju såld. Vi håller på att städa ur nu och har lagt dit en del saker till försäljning. Ja. Och vi har ju då en hel del, ovanför vår bar har vi en del sådana här kinesiska figurer och sånt där. Som folk tydligen är väldigt sugna på. Nu har vi sålt nästan varenda en utom de som vi själva vill ha i familjen. Mm. Så glider det in en snubbe då som är lite stammis hos oss. Han pekar ut, vi har två sådana här mässingsfigurer då. Mm. En föreställer en man med ett stort svärd och den andra är en häst. Okay. Men det är liksom ett par, det är typ en serie då. Och den här mannen vill köpa det. Och vi har också en sån här drakhuven som sticker ut från väggarna på vissa ställen i restaurangen som också liksom folk har köpt. Bland annat den här killen då, han köpte de här två mässingsfigurerna och det här drakhuvudet. Jag var inte på plats med min brorsa och pratade med honom. Och frågade så, vad driver du restaurang? Jag har en i Malmö, Edge Kitchen. Så där. Ja, och så började de snacka om han sa faktiskt att ja, men vi ska prova stand-up. Ja. Så min brorsa stand-up. Ja. Min brorsa håller på med stand-up. Ja. Och sen så det ena ledde till det andra till att det gemensam nämnare var ju du. Ja. Så han har ju köpt de här. Jag hade ingen aning om att han var stammis hos oss. Ja. Och så har han köpt lite inredning från Tatung. Och nu är han sugen på lite annat. Inventarier. Jag vet inte vilket han var sugen på. Ja, intressant, undrar om det är han som jag har tänkt. För att de är ju två ägare. Jag tror det är han. Johan? Nej. Kristoffer. Nej, sak samma. Det kanske är en annan Edge Kitchen. Nej, det trodde jag inte. Som ska hoppa på pop-up stand-up där också. Poppen. Nej, ja, men nej, faktiskt. Skämt åsido. Nu drog jag inte något skämt, men åsido. Kolla in pop-up stand-up på Facebook. Det kommer bli riktigt ball. Ja. Story time. Du eller jag? Du. Jävlar vad högt det var. Det var jag inte beredd på. Ja, men min story, det är så här. Vi pratade lite så här, vad ska vi snacka om så, och ja, så sa du, ja men det här att avsluta någonting eller att sluta, egentligen pratade vi om att sluta på jobbet eller så bara satt jag och funderade, men jag har en, för mig blev det så här att jag tänkte, ja men jag har slutat jobben, jag har oftast bytat till något annat liksom, så att jag kände inte att jag hade något att komma med där, men så började jag tänka på, ja men jag har faktiskt en sak som handlar lite här kring avslut, och det är som så att när jag hade en kompis, vi hängde väldigt mycket, alltså vi växte upp tillsammans från årskurs 1, alltså vi var ju kompisar från årskurs 1 och sen så hängde man med varandra, och det var ju liksom verkligen år efter år och allt vad man gjorde, du vet, man först lekte man med Lego och bilar, sen så hade man liksom vattenkrig ute och sen så började man hänga och gå ut och så här liksom, så att man, vi var ju här i kontakt väldigt mycket. Man såg också att han förändrades ganska mycket under vår uppväxt, och det var inte som att vi hängde varje dag, men jag kommer ihåg två tillfällen där jag kände, okej, det här är lite märkligt, eller det här är inte riktigt vad jag känner. Nej. Så var vi var hemma hos honom, detta var under gymnasietiden. Då bodde han hade en egen lägenhet, han hade lyckats fixa det via mussan då. Så han hade en tvåa. Micke heter han, ute på Värnhem. Och under gymnasietiden så festade han ganska mycket. Han var så här, han gick liksom så, aktiv och populär killen, så att han var ju på alla fester och hängde skitmycket och du vet, mycket sprit, dricka och allt möjligt. Och så var vi hemma hos honom och skulle vi förfesta lite, för vi skulle vilja till en annan fest som hans kompis då. Och så sitter vi där, så börjar jag märka så att han har förändrats ganska mycket. Utifrån någonstans vilka värderingar eller vilka tankar om livet jag har. Liksom. Så sitter vi här, så börjar han berätta, ja, alltså,
Har du, jag berättade med en annan kompis, bara, ja, men vi satt här för någon vecka sedan och han, så hade de, han berättat om han rökt på, liksom, och det var fine. Och sen började han berätta liksom, andra grejer, att de hade tagit andra saker. Liksom. Mm. Och så började berätta han bara, ja, och så, men du vet, satt vi där så fick han, Filip, han fick ju en, så, alltså han berättade för mig att han kunde se genom det tredje ögat, liksom. Så sitter jag där liksom och jag bara, vad fan är det som händer? Och vi var inte ens fulla vid det här tillfället liksom. Och då, på något sätt så ändrades bilden lite av honom i den stunden. För att jag började titta runt i rummet. Det var alltid en svinstia i den lägenheten. Mm. Det var alltid sjukt jäkla näst i den lägenheten. Från början var det ju inte det, men det började bli försämras. Men man tänker lite, just det, men den här killen hade ju en... Alltså ingen bakgrund så, men skilda föräldrar och pappa hade väl, var väl lite för mycket på flaskan liksom. Mm. Så här, så att, och han, min kompis sa själv att han hade väl lite så här tendensen till att kunna bli beroende av grejer nu. Mm. Men så när han berättade de här grejerna och så var det lite för mycket foliehatten på liksom, att man bara, vad fan händer? Mm. Och detta var ju gymnasietiden, så att, ja, men vi umgicks fortfarande, men det blev ju mindre och mindre. Ja. Mm. Och sen så där någonstans vid det något år senare så får jag samtal och från ingenstans och då är det ju snack om att kan du låna mig lite pengar liksom. Då är det mycket. Då blir det bara ja okej, okay, ja men jag känner, ja men jag vill inte ställa upp, du vet, jag vill vara en vän, så att ja men vad handlar det om liksom? Mm. Ligger du i skuld liksom, är det den viben, för du uppenbarligen börjar hänga med skumma människor liksom. Mm. Att hans beroende och den här nedgången börjar bli värre. Så jag bara, ja, okej. Okay. Så jag lånade honom pengar vid det tillfället. Det var inte så mycket, men jag lånade honom pengar. Och sen så, som sagt, umgicks vi mindre och mindre. Och sen så var det kanske 5 år efter gymnasiet. Ish. Ja, men det var väl något sånt. Det var, jag får bara tänka lite snabbt här. Det kan vara 2006, 2007 mm. kanske. Så lite efter gymnasiet. Och då umgicks vi också. Och då var det nästan samma scenario. Fast denna gången skulle vi gå ut och festa på en klubb. Och var vi hemma hos honom. Och under den här perioden då, alltså fram tills vi sitter i den här soffan andra gången, så hade jag sagt till honom liksom att okej, men du får göra vad du vill med ditt liv. Men jag vill helst inte att du är hög eller påverkad på andra substanser med mig. Mm. Bredvid mig, eller att det finns grejer i. För ja. Att det känner jag att där någonstans går min gräns. Där är liksom mina värderingar i att jag vill inte vara nära det. Nej, du vill inte associeras med det liksom. Precis, helt enkelt. Jag vill inte heller såhär, ja men du vet, vi ska börja förbi denna gatan innan du vet sån här. För det var ju en sån här saker. Jag bara känner, nej men fan, jag pallar inte det. Vi kan umgås som vänner, men jag vill inte hamna i sådana situationer som jag inte vill hamna i. Vi snackade ju tidigare på podden om att det här någonting våldsamt när jag stod där med min brors kompis och han blev slagen. Ja, ja. Och så är det sånt här också. Ja, men vadå, står du där plötsligt, sen kan polisen komma eller något annat händer, du vet. Sen står du där i mitten och bara glor liksom. Så sa till honom, han bara, nej, det är lugnt, det är klart. Nej, det är lugnt, det är klart. Nästan som att, ja men jag respekterar din åsikt så här. Han bara, okej. Okay. Nu sitter vi i den här soffan igen och och då märker jag det här lägenheten har blivit ännu värre. Alltså ännu trashigare. Mm. Alltså vad känner jag, fan. Alltså jag kan inte hjälpa dig på något sätt. Alltså jag kan inte få dig att komma ur det här pisset. Jag du hade inte kunnat städa åt honom. Absolut, det har hyrt in mina kusiner. Men då bara satt vi där och jag bara kände, jag vet inte. Jag pallar egentligen inte umgås med den här snubben längre. Liksom. Men någonstans så är det ju också det här... har vi ju... Den här investerade tiden, för du vet, de här vänner hur länge som helst och så får man höra av halvdålig amerikansk sitcom och dramaserier att du vet, men vi går igenom vått och torrt och sen så går vi ut på andra sidan som vänner och du vet så här och together stronger liksom. Och jag bara kände, alltså jag vet fan, jag kanske behöver göra inom situationstecken slut med den här snubben, för att det ger mig ingenting att sitta i hans soffa med en halvpundare eller helpundare. Och det bara känns som att det går ut så. Ja. Så var vi ute så här,
umgicks lite då och då. Det var ju också sån här, han ringde mig igen vid något tillfälle och igen ville ha fråga om han kunde låna lite pengar. Låna som aldrig återbetalas. Ja. Så jag var nej, men nej, jag har inte, tyvärr. Jag kan inte liksom hjälpa dig denna knipa. Rimligt. Denna gången. Ja. Men ändå så det tog lite emot ju. Ja. För det var också så här, äldste kompisen liksom. Sen var det en sån konstig sak som hände som var någon form av... Jag ville ju på något sätt lämna min kompis. Jag pallar liksom inte. Jag kände att det var nog. Men jag visste inte hur jag skulle göra det. För att jag var ju så, i det läget lite så här... Ja, men fan säger man det? Mm. Alltså, vadå, ska man bara säga att du, lyssna, pallar inte umgås med dig. Hör inte av dig till mig. Jag är inte så pass självsäker att jag kan ha det samtalet face to face. Mm. Så. Det känns lite knasigt liksom. Och så tänker man, ja vadå, skickar du sms eller skickar du ett mail till den här killen? Nej, jag lyssnar på detta. Detta är faktiskt ganska galet. 2007 är det ju en tid då där man egentligen bara hade... Man hade inte Facebook. Eller hur? Nej. Man hade som högst hade man MSN Messenger. Eller ICQ som man använde på den tiden ju. Och det var ju så för att min kompis var foliehatten på. Och trodde det är massa jävla grejer liksom. Och det var tredje ögat och du vet, fjärde ögat och allt möjligt. Så han hade ju inga sådana saker. Mm. Han hade släckt sin mail. Han hade släckt alla sådana här. För att han ville inte vara, som han sa det, on the grid. Yeah. Han ville inte att någon skulle kunna söka upp honom. Så han tagit bort sig från alla hittasidor och sånt här. Och han hade sådana här kontantkortstelefoner. Och allt som bara kändes så. Ingen ska kunna hitta honom. Vad är det som händer? Men jag visste ju var han bodde. Och då var jag över en sommar iväg i Polen. Och när jag kom tillbaka så hade jag tappat min mobil på flyget. Okej. Okay. Så den försvann, min mobil. Och jag och han hade då typ stämt att vi skulle, när jag kom tillbaka från Polen, skulle vi ses. Så vi typ stämt en träff liksom. Mm. Så vi hörs när jag kom tillbaka från Polen. Vi hördes ju aldrig. För jag hade ju inte ens mobilnummer. Jag hade inte sparat detta någonstans. Utan allting var ju min telefon. Mm. Inklusive mitt nummer ju. Och det var ju då mina föräldrar hade släckt vårt sånt här hemnummer. För det var ju, i och med att vi kände varandra som barnsben, så hade man ju varandra så här telefonnummer till den här linjen liksom. Så alla de kontakterna var borta. Så när jag kom hem från Polen, då hade ju någonstans universum löst mitt mysterium om hur jag skulle göra slut med min vän. För att jag hade ingen möjlighet att kontakta honom. Mm. Skönt. Det var ju skönt, men jag hade så jävla mycket skuldkänslor liksom. Så jag tänkte, ja. Vid något tillfälle gick jag förbi där han bodde. För jag tänkte, fan, det känns ändå knas. Bara så här, för ingenstans bara, han ringer och så bara, abonnenten har släckt sin mobil. Nej, men du vet, ringde på, inget svar. Jag bara, okej, fuck it. Jag kan inte göra mycket mer än så här. Mm. Och sen lämnar jag det. Men ändå så till idag så har jag liksom så här funderingar och tankar bara så här att jag känner ju att det jag lärde mig någonstans av hela den här grejen var ju att jag kan inte, jag får ju välja vem jag ska ha runt omkring mig. Ja, och de jag har runt omkring mig måste, inte nödvändigtvis ha samma värderingar som mig, men ändå man ska kunna respektera varandras grejer, liksom varandras utrymmen. Är. Men är det så pass destruktivt att jag bara, ja men det här leder liksom mig ingenstans. Jag kan inte vara en annan persons utlånare, någon annan persons, alltså vet, hela tiden det kommer ju, det är ju en gräns som kommer där man får bara säga, nej men vet du vad det här funkar inte överhuvudtaget för mig längre. Och det gjorde ju inte, så det blev ju på något sätt, fast universum hjälpte mig med att släcka den här relationen. Men ibland, idag så tänker jag ibland på det, så tänker jag, men undrar vad det men, blev. Men mycket, mycket antar jag fortfarande är off the grid. Mm. Ja, du kan inte hitta honom på Facebook eller någonstans. Nej, jag kollade. Nu var det några år sedan jag kollade sist, men det var då liksom att jag bara, ja men för dubbelkolla, så här, kolla, sökte på hitta och sånt, ingenting. Nej. Så du har ingen aning var Micke bor, eller vad han gör idag, hur han mår? Ingen aning. Ingen aning. Ingen blekaste. Så ni var kompisar från ettan till gymnasiet? Ja, och efter. Ni gick i samma klass hela vägen, eller? Nej, det gjorde vi inte. Vi är där i högstadiet redan, så gick vi parallellklass. Och sen så på gymnasiet så gick vi olika linjer på olika skolor. Så det blev ju så att man träffades mindre. Ju. Ja. Men jag har kollat ibland och bara funderat. Så någon gång har jag stött på
typ en gemensam vän. Ja. Så frågade han så här, men hänger du med Micke fortfarande? Liksom, bara, nej, jag har inte sett Micke på skit längre. Ja. Han bara, ja men jag hörde att han var och jobbade i Norge vid något tillfälle rensa fisk. Och sen så stack han ju till Latinamerika. Du vet, sådana grejer. Och bara, han är okay. Nog kvar i Latinamerika. On a high. Du vet så. Ja. Så jag bara, okej, okay, ja, nej, jag vet inte. Liksom, och, ja, men lite sånt. Så man funderar lite om vad som hände, men samtidigt så... Kan du tänka dig om det är han som är vår lyssnare i Brasilien? Ja, just det. Sitter där på sånt Kuxberg och bara, look at me now, bitch. Så, kanske. Hoppas, man hoppas att det går bra. Men det är svårt med sådana människor... för att uppenbarligen så ville han ju bara ha dig i vissa lägen. För det låter ju att mot slutet så var du ju mer en bank för honom än en kompis. Ja, men jag vet inte detta på detaljnivå, men det var ju knappast så att han vände sig till dig kanske om han hade några, alltså, bekymmer i livet eller sånt. Nej, men det var väl det också som var väl den här stora skillnaden mellan oss. Att han, jag tror inte han såg att han hade bekymmer i världen, i livet. Tror du inte han såg det? Nej, för att i hela hans värld var ju liksom att vid ett tillfälle, det jag menar, att det var, fan, är detta för människa? På ett sätt skrämde mig, för att han började snacka om sån alternativa verklighet. Alltså han var typ så, om du tittar på Doctor Strange och du vet han, vad heter det, Spider-Man och Multiverse Madness. Han var där. Oj. 2007. Ja, men lite tidigare, men du vet, han var ju där. Och det var ju mycket sånt där, men off the grid, och det, den kan kolla, och de vet detta, och de vet detta. Måste iväg, och så. Så jag kan tänka mig att han blev så till slut, ja men jag jobbar lite här och lite där, och tjänar ihop pengar, stick och dit. Så jag kan tänka mig att han är en sån typ av person. Ja. Men ingen har vad jag gör då. Det är lite sorgligt, men jag hoppas inte du klandrar dig. Nej. På något sätt över den här förlusten. Utan det är ju på honom. Det har snarare lärt mig att faktiskt lyssna på ens egen, alltså, känsla och bara, ja, men vet du vad, det här, det liksom, jag kan inte bara gå på investerad tid med någon eller något. Nej. Liksom. Nej. Så är det ju. Rimligt. Man förändras och sen så växer man ifrån varandra, och då får man acceptera det. Ja, och det är ju så när man är ytterligare bekanta också, som kanske, eller som idag är ytterligare bekanta, men som kanske var tajt med för 10-15 år sedan. Alltså man glider ju isär, man växer ju isär och allting sånt. Men så finns det ju vissa som vill verkligen klamra sig fast vid det här, hur det var förr. Mm. Men bara, vi är så olika nu. Ja. Ja. Och det får kanske få vara. Kan vi acceptera det allihopa? Ja. Universum gjorde sitt jobb. Precis. Ja. Rimligt. Ja, oh, det är så mysigt alltså. Jag har varit borta från podden ett avsnitt, så mysigt. Ja, jag vet inte, det är hur många av er där ute i universum som känner till att jag har jobbat på en Kina-restaurang hela mitt liv. Jag pratar ju sällan om det i den här podden. Va? Nej, men nu är det så att vi har gjort oss av med Kina-restaurang, vi sålde den. Och de här köparna har vi ju fört samtal med sen... Runt midsommar, strax en, två veckor efter midsommar, så fick vi kontakt med de här då, köparna. Det var mycket diskussioner fram och tillbaks. De ingår i en ganska stor koncern. Så de skickar ju alla möjliga människor för att liksom komma ner och titta på restaurangen, titta på siffrorna, titta på da-da-da-da-da. Men sen så var det också där i sommaren, är ju semestertider, så hela den här processen blev ju ganska utdragen egentligen med tanke på semestern. Det var inte så att vi hade så mycket att göra, men det var tanken att de kom tillbaka från semestern i slutet av juli, början av augusti, och sen så ska vi då skriva på. Mm. Och då blev det ju början av augusti. De skickar ännu fler människor från det här företaget som ska titta på lokalerna och allting. Och allting såg bra ut och de var nöjda och de hade varit inne och mätt. Och byggarna hade varit där och arkitekterna hade varit där. Och de har mätt och deras vision får plats i våra lokaler, så att säga. Så allting såg bra ut och sådär. Men sen så helt plötsligt så blandades ju högsta ledningen in i det här köpet då. De blandades in för det saknas en uppgift här och en uppgift där. Så det drog ut på tiden. Och det var hela tiden sagt att överlåtelse skulle vara 1 oktober. Mm. Och i min planering så var det ju att ja, men då har vi ju någon månad på oss.
om vi skriver på då i början av augusti, så ja. Har vi hela augusti, vi har hela september på att släcka ner restaurangen. Ja. Sen så är det överlåtelse 1 oktober. Men nu blev det ju att de skulle ha nya uppgifter på nya uppgifter på nya uppgifter. Ja. Så min tid minskar ju det ju, alltså dag för dag, att tömma restaurangen och allt det där. Men så för några veckor sedan bara, ja. Så fick vi då grönt från alla led okay. i den här koncernen då. Och deras representanter skrev på och min familj skrev på, ja. Köpekontraktet var klart. Ja. Så den direkt när köpekontraktet var klar så blev det ju mycket diskussioner. Jag och min bror som i stort sett driver det här, har gjort det de senaste åren. Ja. Mamma jobbar ju, pappa har varit lite krasslig, varit opererad och si och så. Så jag och min bror har dratt i restaurangen en längre tid. Så vi planerar ju även avslutet. Men i och med att det blev så himla tajt för att av alla de här omständigheterna med köpekontraktet då, så blev det så himla tajt. Så allting blev ju klart sista veckan i augusti. Ja. Så då, och vi måste ju ha nästan en månad på oss för att tömma lokalerna. Mm. För det är så himla mycket skit efter 42 år i de lokalerna, så samlar vi på sig en jävla massa skit, ska jag säga. Ja. Så att sista veckan i augusti skrev vi på, och då bestämde jag och brorsan att vad är det längsta vi kan sträcka oss utan att stressa ihjäl oss för att tömma lokalerna. Och vi kom fram till att 9 september, fredag 9 september, det är vår sista dag. Så jag skriver ihop ett avskedsbrev, kan man väl säga, till, som vi ska liksom få ut till folk och sätta upp på vår entré och meddela gäster. Vi meddelar verbalt och sådär sista veckan. Eller förlåt, näst sista veckan. Och vi kommer fram till att ja, men den 4 september, alltså en söndag 4 september, så annonserar vi det på nätet. Och då finns det två Lundagrupper då på Facebook som är ganska stora. En heter Du vet att du är ifrån Lund om... Och den andra är mer restauranginriktad. Mm-hmm. Den heter ju Hämtmat ifrån Lund eller något sånt där. Totalt har de här cirka 30 000 medlemmar tillsammans. Och så jag skriver ihop det här avskedsbrevet med liksom lite information och sådär. Ja. Och syftet är ju aldrig, syftet var ju absolut inte att göra reklam för Tatung, utan syftet med det här var för att vi skulle nå ut till så många som möjligt med informationen på så kort tid som möjligt. Ja. För att vi hade ju liksom inte möjlighet att sprida något rykte. Allting har gått så himla snabbt på slutet när kontraktet var påskrivet. Ja. Så det var det snabbaste sättet. Så jag var ju tvungen att skriva till de här admins på de här två sidorna och fråga, får jag lägga ut det här? Ja. Och jag fick godkänt från båda sidorna. Så jag la ut det på söndagen den 4 och det bara fullkomligt tickade in, alltså likes och kommentarer. Mm. Och det var ju inte vilka kommentarer som helst, utan det var ju folk som skrev långa inlägg, nostalgiska inlägg om folk som hade haft sin bröllopsmiddag där, folk som hade träffat sin man där, som har varit där på varenda första advent, alltså folk som har varit där återkommande i 30 plus år. Folk som skriver hur mycket de kommer sakna oss och så vidare. Och, alltså det var otroligt, otroligt värmande att läsa alla de här inläggen och se hur många som likar och bla bla bla. Och sen så samma kväll som jag lägger ut det på Facebook så hör ju Sydsvenskan av sig och vill ha en intervju och med bilder och dubbla sidor och sådär. Så jag tackar ju såklart ja till det här, för jag tänker att ja, men det är ju ännu mer information ut. Så vi får ju ett mittuppslag där i Sydsvenskan. Nej, mittuppslag är det inte, men det är dubbla sidor. Och det når ju ut till jättemånga människor. Och informationen som jag har skrivit i det här avskedsbrevet är helt enkelt att kommande vecka är sista veckan. Måndag till onsdag är de sista dagarna för sittning. Torsdag och fredag har vi endast takeaway.
vi kommer inte ta några bordsreserveringar. Vi tar inga reserveringar sista veckan. Det är drop in. Jag kan säga att på, detta lade jag ut på söndag då. På måndag var det, och vi öppnade senare, vi hade ingen lunch. Vi öppnade bara för kvällen, klockan 4 öppnar vi. Jag kan säga att från att vi öppnar till att vi stänger är det fullkomligt kaos alltså. Inte bara att det är fullsatt i restaurangen, och vi har en ganska stor restaurang med 130 platser ungefär. Inte nog att det är fullt, utan takeaway-lapparna är ju, alltså det är helt otroligt många som väntar på sin mat. Det finns inte en chans att vi kan leverera maten i normal takt, för att vi är väl kända för att leverera maten ganska snabbt. Och till ett ganska schysst pris liksom. Men den här sista veckan, det fanns inte en chans att vi kunde leverera maten så snabbt som vi brukar. Och en normal kväll så hade ju folk klagat. För att i restaurangbranschen är det så, om du går på en Kina-restaurang och du är där varje vecka och du får maten, du beställer, du får maten inom 5 minuter, då är det är så du vill ha det. Men nu sista veckan var det som att någonting hände med alla gäster. Alla blev så himla snälla. Alla var så jävla snälla. Det var gäster som fick vänta en halvtimme, 40 minuter, en timme på sin mat. Inte ett enda klagomål. Inte ett enda klagomål. Och det var så jävla skönt att jobba den här sista veckan. Det var inte ett enda klagomål på att väntetiden var lång eller någonting. Under mina 20 plus år på restaurangen så har folk väntat 10 minuter på sin mat när de är vana vid 5 minuter. Så då blir det så, alltså de kryddar ju så mycket vanligtvis, bara, ja, jag har väntat nu 1,5 timme på min mat. Jag bara tittar på min klocka och bara, du kom för 10 minuter sedan. Det är sådana grejer, men den här sista veckan slapp vi allt det. Och folk, inte nog med att det var fullt i restaurangen, det var fullt på takeaway. Vi som jobbade den kvällen, eller de här kvällarna, ja. Det var ju så många gäster som ville prata med oss. Det var så många som ville dela med sig, alltså face to face, om sina anekdoter. Jag blev av med oskulden i hjärtan. Ja, allt möjligt. Ja, men det var det. Allt möjligt. Det var faktiskt en gäst som berättade om vår pissoar. Okay. Av en anledning. Ja, men det var tydligen att vår pissoar på 80-talet hade, jag vet inte exakt, men han sa i alla fall att vår pissoar, det är märket där. Märket på själva pissoaren, alltså den här porslinsgrejen då. Det märket blev senare ett hårdrocksband som han älskade. Så han ville gå ner i vår toalett och ta en bild på vår pissoar. Men när han gick ner där så fick han då upptäckte han att ni har ju bytt pissoar. Jag bara, när var du här senast? Han bara, 1986. Ja, sen dess har vi faktiskt, det är mycket som är original, men just pissoaren är nog utbytt på de här 30 åren. Men så det var liksom såna, det var folk så jävla många, nästan varenda bord har ju en ganska lång historia med Tatung då. Ja. Så varje dag var sjukt intensiv. Jag pratade ju med min pappa då, som är nyopererad. Så sa jag till honom, fredag är den sista dagen. Du har jobbat här i 40 år. Fredag är sista dagen. Ska du inte... Orkar du ta dig ut till restaurangen? Så att du, jag vet inte, får vara med sista kvällen eller sista timmen eller någonting. Ska du inte... Känner du inte att det hade varit fint? Ett fint avslut? Ja. Han bara, nej, du kan stänga. Skit i vilket. Sen han sa till mig, nej, men du kan stänga. Jag tror att hela personalen kommer uppskatta om liksom ägaren, alltså min pappa då, kommer ut och bara liksom så här. Han bara, måste jag? Jag bara, nej, måste. Jag kan inte tvinga dig, du är min chef. Men det slutar i alla fall med att han bara, okej, men när ska ni stänga då? Vi stängde klockan 10 den kvällen, den fredag. Han bara, men bachelor! Det är jättekul. Så han tog sig ut i alla fall sista timmen. Och vi stängde ju köket klockan 9 då. Köket brukar stänga en timme innan själva restaurangen stänger. Så att det var ju... Jag har ju drömt om den här dagen i minst 5 år. Ja. Eller förlåt, 4 år. Sen 2018 blir det. Mm. Drömt om det i stort sett varje dag, ett avslut på den här restaurangen. Ja. Och så kom den då på fredagen, och vi
stänger köket klockan 9. Kockarna brukar ju bara stänga ner köket, gå och duscha och gå hem. Ja. Men det gjorde de ju inte. De stängde ner köket, gick och duscha och kom ut i restaurangen. Ja. Det hände aldrig. Samma sak med annan personal. Ja. De gick upp, bytte om, duscha, whatever. Sen kom de ut i restaurangen. Mm. För det blev ett väldigt, väldigt fint avslut. Mm. Och min mamma och min pappa och min familj var ju där. Alla var samlade med personal och allting. Så vi stängde restaurangen, så var det bara personal och familj kvar. Ja. Mina föräldrar är ju 60 plus. Så att de var lite sega nu. Mm. Klockan hade hunnit bli 11. Så de tackade för sig. De skulle gå hem. Och både mamma och pappa hade ju liksom hållit sig lite i bakgrunden. De säger inte så mycket och sådär. Men sen så sa mamma och pappa till alla att vi tänkte gå hem nu. Och alla bara okej, tack så mycket, hej då, hej då. Så var det inte med det. Men sen så började några servitriserna och började krama mamma. Och då brister det för henne. Då brister det för henne. Alltså att hon rör inte med henne. Nej, inte på det sättet. Utan det blir väldigt känslomässigt för henne. Att hon, det är liksom slutet på en era. Såklart. Det är liksom 42 år. Det är ju hela vår familj har ju kretsat runt den här restaurangen. Både liksom som en familjesamlingspunkt. Men också liksom rent ekonomiskt. Mm. Så allting har ju kretsat runt den här restaurangen. Så det brast ju för henne. Mm. Och det var när jag tittade på mamma och att det brast för henne. Så kände jag bara så. Det är ju så, exakt så jag tänkte att det skulle kännas för mig. Mm. Men inte överhuvudtaget. Jag kände inte det överhuvudtaget. Ja. Utan jag kände ju bara så. Nu har jag nästan en månad framför mig. Och jag och min brorsa ska rensa ut all den här skit. Och nu är vi mitt i månaden. Ja. Och vi har ju några veckor kvar att rensa och rensa och rensa. Vi har rensat några veckor. Vi ska rensa ytterligare några veckor. Mm. Men jag tror att den här känslomässiga chocken, om man får kalla det så, jag tror att den kommer när det är själva överlåtelsen, när man så här fysiskt lämnar över nycklarna och inte har tillgång till de här lokalerna längre. Ja. Jag tror att den känslomässiga chocken kommer där och då. Men för min mamma så var ju avslutet sista dagen, men för min blir det nog överlåtelsedagen som är sista september. Du är fortfarande i lokalerna även om du gör andra grejer. Precis, så jag jobbar ju fortfarande. Men just nu är det ju att man jobbar mer. Alltså det finns inte den stressen som när man jobbar i en restaurang. Nej, nej. När du måste underhålla gästerna och inte underhålla, men du måste serva gästerna. Jag är inte en clown som går runt och bara, hello, hello, welcome, welcome. Nej, men man ska serva sina gäster och maten ska ut och maten ska vara bra och de ska få vad de ska ha beställt och bla bla bla. Nu är det mer att jag går dit och sen liksom man rensar det rummet och sen så rensar man det rummet och sen så monterar man ner den hyllan och sen så gör man det. Väldigt praktiskt. Ja, det är ju rätt, nu är det rätt soft. Jag drar ut måndag till torsdag och jobbar från så här 11, 12, 5 till 4, 3, 4. Mm. Kan gå lite när jag vill. Och ja, så det är ju fortfarande att jag jobbar, men vi får se. Ja. Vi får se om jag fäller några tårar. Ja. De har inte kommit än. Hamnar i en djup depression. Ja, det är mycket möjligt. Ja, men det är ju, identitetskris, deluxe. Det är den första frågan. Eller kommentaren som folk har sagt till mig när jag annonsat till vänner och sådär har jag sagt det innan offentligt då. Så allas reaktion har varit, vad fan ska du göra nu? Ja. Du kan inget annat. Jag bara, då blir det så, tack för peppen. Tack så mycket. Jag har hållit på med stand-up ett tag, men jag kan inte det heller. Nej, men det blir en spännande tid. Ja, det kan jag förstå. De här närmsta året. Slutet på en era. Ja, lite så är det. Alltså, bara att läsa alla de här kommentarerna på Facebook då och reportaget i Sydsvenskan och sådär. Det är ju det är otroligt smickrande, det måste jag säga. Jag vet inte om du har läst det, men det är ju en kvinna som har tatuerat in. Alltså, hon var praktikant på restaurangen på 80-talet var hon praktikant. Alltså Paule var hon. Så hon gick på högstadiet. Okay. Och efter högstadiet så har hon liksom hållit kontrakt. Och jag tror att hon senare praktiserade på restaurangen också. Mm. Men efter den här tiden så har hon kommit in som gäst. Men hon känner ju fortfarande personalen som hon praktiserade med och sådär.
Så har hon då alltid genom alla år beställt biff med bambuskott. Nej. Alltid. Så en dag bestämde hon sig för att detta vill jag komma ihåg resten av mitt liv. Ja. Så hon har tatuerat in på sin arm i kinesiska tecken med hjälp av min pappa och en av kockarna. Så har hon tatuerat in nummer 31, biff med bambuskott. Man kan tycka vad man vill om det, men det är ändå... Alltså det är ju klart, det är ju häftigt så, men det är så jävla ball. Nummer 31, biff med bambu. Alltså, orkar inte. Vilka... Så att, det har hänt mycket i våra lokaler. Ja, det är klart. Men jag ser det också lite som att det är din... Äntligen har du tagit examen från familjen Vus utbildning. Nej. Nu är du redo för livet. Examen. Just det. Du bara, ja, nu Viktor, nu kan du skaffa dig en egen Kina-krog. Mina föräldrar är redan så jävla besvikna. Varför har du inte utbildat dig? Jag har varit här varje dag. Men jag, det är också lite roligt för dem som ska öppna efter. Mm. Jag tyckte det var jätteroligt när jag läste det, för det var ju typ efter den artikeln om er, så var det bara några dagar så kom det en ny artikel om vad som skulle hända i de lokalerna. Mm. För det är så anrikt, det är gammalt så här, ligger var det ligger, det är jättebra läge. Karaoke. Jag kan säga så här, de här gästerna, våra stammisar då, som har pratat med oss, de har alla varit väldigt, väldigt nyfikna på vad som kommer efter oss. Ja. Och när vi har sagt att det kommer en karaokebar, så har ju folk bara liksom, alltså många av dem har ju bara börjat garva. Just av den anledningen att okej, det blir alltså en karaokebar här efter Kina-restaurangen. Vilket är jävligt roligt. Men jag tycker det är rätt fint att det fortsätter på det asiatiska temat. Och karaokebar, det pågår just nu ett karaokekrig. Ja, det finns väl börjat öppna flera. Ja, det finns ju två ganska stora kedjor varav en av dem då ska öppna i våra lokaler. Men det pågår ju i Göteborgsposten, fick jag veta att det var en stort uppslag om det här med karaokekriget i Göteborg. Okay. Två stora företag. Är det Yakuza som är bakom det? Ja, olika Yakuza-klaner. Ja, så att End of an era. Nu fick ni höra hur sista månaden har passerat för mig. Och det har varit stressigt. Det är stressigt, men det har varit stressigare under de här veckorna. Det börjar lugna sig nu faktiskt. Ja. Snart kommer du bara uppskatta kvällar. Bara, wow, ja. Vad kan man göra så mycket man kan få gjort? Ledighet. Ledighet, alltså vara ledig på en hel lördag. Det är något nytt. Ja. Kan inte ens komma ihåg senast jag var ledig en hel lördag. Om jag inte har varit på restaurangen så har jag varit på något gig. Ja. Det är enda gången jag nästan tar ledigt. Kingen. Ja, så var det. Ja, det var det. Då går vi vidare. Mm. Nice or bajs. Nice or bajs. Börja med bajs. Ja, vad skulle du börja med? Bajs. Bajs, kör. Jag har två bajs. Oj. Den ena är väldigt kort. Okay, den ena är väldigt kort. Men den var inte oväntad. HJ förlorade Skånederbyt idag. Ja, idag. Ja, det var, vi behöver inte prata mer om det. Det var bajs. Ja, det var bara bajs det. Viktor har ju ett avtal. Vi inte pratar om derbyt. Punkt. Ja, punkt. Så. Nummer två. Inte någon överraskning heller. Mm. Men elpriserna. Alltså elpriserna. Vad händer? Det är ett skämt. Alltså på riktigt. Det är ju helt sjukt. Vad händer? Alltså, om vi bara tar här hemma. Förbrukar vi ändå. Alltså, det blev ju en ganska stor omställning. Ja. Från att flytta från lägenhet till hus. Jag fattade ju att elräkningen skulle öka ganska mycket. Ja. Men det är ju jättemycket. Det är alltså jättemycket. Och sen så nu ska det bli mer. Ja, det ska bli mer, säger de. Och tack gode gud att restaurangen är sålt. För jag har sett elräkningarna där. Och den är ju alltså 4 gånger högre nästan än normalt. Ja, jag har en vän som jobbar, eller de driver en butik. Han sa ju det att förra året så låg de på en elkostnad på ungefär mellan 12 och 15 000. I månaden. Och nu så är det beräknat runt 60. Mm, det är helt sjukt. Och det är inte som att folk köper mer för det. Nej. Alltså det är helt,
helt omöjligt att företag och verksamheter kan höja sina priser i den takten. Helt omöjligt. Men framförallt det sjuka med de här elpriserna, det är ju liksom alla de här regionerna eller vad det nu heter. Ja. Att där uppe i norr så är det bara fortfarande, ja, men det är en krona hit och dit. Vet du. Men här nere så, det var ju någon som visade en karta på om vi hade haft samma upplägg fast med mat. Mm. Att vi som producerar mycket mat här nere i södra delen av landet, om vi skulle då att vi har den maten utifrån de priserna som är idag, medan då i Norrland så hade en påg en limpa kostat 125 spänn liksom, för en limpa och massa sådana grejer, och det är ju, det säger man är helt orimligt liksom. Så att detta är jättemärkligt. Jag kom på en, just i detta nu kom jag på en sån här, vi borde göra en sån här protestaktion. Vi åker upp till norraste Norrland där elpriset är så jävla lågt. Sen tar vi såna här förlängningssladdar och bara kopplar dem hela vägen ner till Skåne. Bara som en protestaktion av något slag. Nu har du mycket tid. Ja, nu har jag mycket tid, så jag ska åka upp till Norrland från första oktober. Och börja koppla. För första oktober. Men så var det också så, jag vet inte din ställning på vindkraft, om du känner eller om du känner med, eller om du känner, jag bryr mig faktiskt inte överhuvudtaget om varken eller. Ja. Men vindkraft har ju också varit sån här, kan jag känna, lite utmobbad. Man bara, fan, vindkraften, de känns som de inte funkar. För blåser det för mycket, funkar de inte. Blåser det för lite, funkar de inte. Mm. Men så stod det nu i tidningen nästan som att, ja, men tack vare vindkraften, att det har blåst mycket nu, så har faktiskt elpriserna kunnat droppa lite. Okay. Och, lite så här. Och då är man helt plötsligt, yeah, vindkraft, fuck yeah. Nu hjälper du oss äntligen. För innan har inte brytt sig, men nu när man sett vindkraft så är man bara, tack. Man ska också vara ärlig att de flesta är ju ganska dåligt pålästa om hur det här funkar. Absolut. Jag är bland dem. Jag också. Så att vi är ju sådana som tittar på elräkningen och bara säger, what the fuck? Ja, ja. Men just att det är indelat i de här olika regionerna, det kan jag tycka är märkligt. Ja. För att, jag vet inte hur många andra saker, om vi tänker att vi är en nation, att vi då har så pass stora skillnader mellan, det är som, alltså man skulle kunna vända på det och säga att, ja, men i bensinpriset till exempel, det är inte som att bensinpriset skiljer 10 spänn litern från en ställe till ett annat. Ja. Men det är typ sådana saker som man, jag tror att många reagerar på och tycker det är jävligt konstigt. Att, ja, men varför är det indelat på det sättet? Varför har vi inte samma elpris i hela landet? Mm. Jag tror bara att de flesta reagerar på att nu är elräkningen så jävla mycket högre än för ett år sedan. Ja. Precis. Ja, det var bajsarna. Det var bajsarna. Då tar jag The Nice. Mm-hmm. Och innan jag tar The Nice så bara en liten parentes från förra podden. Då var det nämligen som så att jag berättade då att det var en skola i Malmö som höll barn, 4 stycken, typ 5 stycken ungdomar med särskilt behov uppe i en, typ 4:e våningen i den. Så de fick inte vara med i den vanliga undervisningen, hamnade helt utanför. En skola i Malmö hade det uppe. Och då hade jag sagt att det var Sofielundsskolan. Okay. Då har jag fått skit för det. För det var inte Sofielundsskolan, utan det var Sorgenfriskolan. Så att, men det är bra att folk, jag har inte påstått att man pratar sanningar eller någonting som är bekräftat, men för att reda på att jag har sagt fel, då fixar vi det i kommande avsnitt. Ja, nice. Så att, på så sätt är det ju nice. Men en annan sak som... Vem var det som rättade dig? Det var en vän som sa det. Och då tänkte jag... Jag tänkte att det var din kollega eller någonting som också är i läro... Nej, men han, det är bara för att han en gång i tiden gick på Sofielundsskolan. Så sa han, du ska inte svartmåla min skola. men då kommer jag faktiskt till nice. Och det är faktiskt... vänner. Det är vänner. Faktiskt väldigt nice. Bra vänner. Det är fan inte... De är sällsynta. De är sällsynta. Jag har en vängrupp som... men det här att man ja, men tar hand om varandra. Man har samma värderingar. Man vill stötta upp varandra. Om någon har det tufft så ställer folk upp. Och det är, och utan att man frågar i mångt och mycket. Liksom. Jag hade... och det jag gillar också med min vängrupp är att man kan alltid ställa frågan, och sen så ibland så kan folk ställa upp, ibland kan inte liksom. Om inte det är någonting superviktigt såklart. Men där är det som med jämna mellan, om folk skriver så, är det någon som vill ha lunch? Är det någon som vill käka? Är det någon som vill lunch? Om en kvart så är det typ, ja, reagerar folk eller inte folk liksom. Men jag var ju i Köpenhamn och giggade, och så var jag så jävla trött för jag skulle precis missa bussen hem från Hyllie. Jag bara, alltså, är det någon som är ute och snurrar? Så skriver en polare som bor typ bredvid mig, han bara,
Man vill ha skjuts. Jag bara, ja, men du behöver inte gå hemifrån liksom så här, men om du är så här, nej, det är lugnt, du behöver nog gå ta luft. Mm. Och gick hem till mig, körde med liksom, till det är en riktig vän. Riktigt fin. Är det Dennis? Det är Dennis. Dennis. Ah, det är så fint. Eller Victor Vu. Ja, Victor, nej, inte Victor Vu. Är det inte, var det han som var Victor Vu på podden? Jo. Ja. Nej, Victor Vu är också fin. Han är för upptagen med att ta över stand-up-världen. Han är så långt ifrån stand-up-världen. Jag har aldrig varit så långt ifrån stand-up-världen som jag är nu. Aldrig. Men tänk dig din ingång sen. Så det är nice med vänner. Helt enkelt. Ja, det är fint med vänner. Ja. Man borde ha fler. Fast man kan inte ta hand om fler. Är det så? Det är så. Man kan inte jonglera så många. Nej, man kan inte det. Nej. Det här med relationer är tufft alltså. Du måste vårda dem. Du måste ha det hemma. Ja. Du har din familj. Och sen kan din extended family då, dina vänner. Så ska det alltid klaffa. Det är fan inte lätt. Fast nu har jag redan flaggat för att jag kommer lämna familjen. Ja, just det. Ja. Så du har ju tid. Men snart inte än. Nej, men vi har sån rolig grej. Vi har börjat göra sån rolig för alla kollar på fotboll. Mm. Men det är inte som att vi, det är så dumt. Det är inte som att vi hänger och kollar på matcher. För det är inte ofta att folk har familjer och det tar inte tid. Så du har slutat med att när matchen är igång så har vi fast jävla chattdiskussionen på WhatsApp. Så ofta när jag kollar. Hey, det var stress. Ja, men exakt. Och så folk som filmar. Vad är detta? Så brukar ju de senaste Champions League-rundorna. Så jag har suttit med laptopen uppe på WhatsApp. Så bara sitter man och skriver. Vad fan är det för jävla passning? Ja, det är det. Hallande skit. Så är det. Så har du. Jag var giggad någon gång. Så kommer jag hem. Så 300 meddelanden bara om City. Så sitter man och lusläser det liksom. Ja, nej, men det är fint med vänner. Det är fint med riktiga vänner. Riktiga, det är skillnad på vänner och vänner skulle jag säga. Man kan kalla någon vän, men man bara så, ja, men det är någon bekant. Exakt. Ja, det är lite så. Jag håller med dig. Så skaffa er bra vänner och släck hemma. Släck hemma helt enkelt. Ja. Helt snack på den om när vi snackar historier. Som sagt, skriv in till oss. Jag har varit lite dålig. Jag ska försöka bli bättre på det. Att be er att skriva in till oss. För senaste två avsnitt har vi inte haft några lyssnarhistorier. Yes, och ni får jättegärna sprida podden och prenumerera på oss och följ oss på Instagram. Sprid även den, men framförallt så supporta Thomas nya stand-up-klubb på Edge Kitchen Pop-up Stand-up. 7 oktober. All right. Ciao. Ha det bra.